I den här uppgiften så måste jag först få över alla x upphöjt till 4 på ena sidan. Och då ser jag att jag har fler x upphöjt till 4 där. Så jag tar minus x upphöjt till 4 där, minus x upphöjt till 4 där. Så totalt då på vänstersidan så har jag 3 stycken x upphöjt till 4 lika med 12. Sedan delar jag med 3 på båda sidor så får jag x upphöjt till 4 lika med 4 då. Och så sen så får jag att x är lika med 4 upphöjt till en fjärdedel. Det där är ju exakta svaret. Vill jag ha ett approximativt svar, vill jag få ett svar i decimalform, så får jag då skriva 4 upphöjt till 1 delat med 4. Och så sen får jag det till 1,41 och ungefär detsamma som 1,41.